Robin Jonsson heter jag. Jag är 19 år gammal och representerar Göteborgs golfklubb. Ja, jag växte upp i Östersund i Jämtland. Där höll jag på som alla mina kompisar med alla möjliga idrotter. Det var fotboll och golf på sommaren och sen hockey och andra vinteridrotter under vinterhalvåret. Men när jag var 6 år så tog jag grönt kort. Och det var runt 10 års ålder som jag verkligen blev intresserad av golf. Och sen när jag och familjen flyttade ner till Göteborg 2006 så var det, la jag de andra idrotterna åt sidan och verkligen satsade på golfen helhjärtat. Och vid första året på gymnasiet så började jag på Riksidrottsgymnasiet nere i Skåne. Så där går jag nu mitt fjärde år i Ljungbyhed och trivs väldigt bra. I mitt golfspel så har jag min styrka är att närspelet. Tekniken är inte alltid den bästa, men jag är väldigt bra på att kunna rädda mig ur konstiga lägen. Det följer jag även med under hela spelet. Tekniken har inte alltid varit den bästa, utan jag är väldigt bra på att få bollen i hål. Så ska jag ta mig till högre nivåer så kommer jag givetvis behöva jobba på tekniken och alla delar i spelet behöver bli lite bättre. Men det är lite så som jag är som golfspelare. Jag har alltid drömt om att bli golfproffs och ända sedan man var liten har jag alltid fått se de stora spelarna på TV. Och min dröm var att bli golfproffs och sent i vinter så bestämde jag mig för att inte välja college utan istället testa chansen att bli proffs. Det har varit ett tufft första år och säsongen är snart över. Det har blivit många tävlingar, mycket resande. Och det är väldigt skillnad att gå från juniortourerna till att spela på den nordiska ligan som jag spelar på idag. Jag har spelat väldigt bra på en tävling där jag kom tvåa i Norge på Ekotouren. Och den tävlingen ser ut att rädda hela nästa säsong, vilket gör att jag får spela kvar på den här touren. Och det är tufft. Man måste spela bra varje vecka för att klara katten. Och det räcker inte att spela halvbra. Då är det bara att åka hem efter 2 dagar. Det var väldigt tufft och jag har lärt mig väldigt mycket. Att spela på tuffare banor. Och det inspirerar mig till att träna hårdare hela tiden, för jag vet hur tufft det är varje vecka. Och det räcker inte att komma dit halvförberedd, utan man måste vara på tårna hela tiden. Och jag kommer spela på den nordiska ligan nästa år också. Och sen får jag se, beroende på hur bra det går, så mitt mål är givetvis att komma ut i Europa och spela på Europatouren och sen vidare på PGA-touren. Men det beror givetvis på vilka resultat jag presterar de kommande åren. Inom 4 år så ser jag mig själv spela på toppen av på Europatouren. Då kommer jag behöva ta det successivt från nordiska ligan, så behöver jag spela bra för att ta mig ut i Challenge-touren och sen därifrån ska jag se till att ta mig ut till Europatouren. Så inom 4 år så ser jag mig själv absolut vara bland de bättre på Europatouren och få spela Europatour-slutspelet Race to Dubai inom 4 år. Det kommer givetvis hjälpa mig på vintrarna och kunna förbereda mig inför nästkommande säsonger, att kunna få vara utomlands och träna och förbereda mig på ett helt annat sätt mot vad jag kunnat tidigare. Så förberedelserna inför tävlingarna och framförallt inför säsongerna kommer kunna hjälpa mig jättemycket. Det är väl den största saken som kommer bli mycket bättre och som jag ser annorlunda mot vad jag kunnat de tidigare åren. Fler veckor utomlands att kunna träna på.